det var någon fet himla grod eller någonting. Vart det? Precis vad jag sa. Yes! Bästa situationen. Hyllbillinggubben heter jag och jag är jättebra. Jag har inte låtit på namn som jag slått på dem eftersom jag avslutade först. Oh, returned so soon. Det är min perfekt. It's so good to see you again, Leslie. Now, why don't you go to your room to play? Miss Chloe needs some peace and quiet. Perhaps a nap would be best. No, run along. Fusion core nuclear crystal. Alltså egentligen ingenting som jag egentligen behöver. Skit i det. Understand why I chose not to tell you. Abby, you are smart enough to see our work through till the end. Calvin. Det är rätt riktiga. Var det Strangler Queen? Nej, det var det inte. Nej, det här var det sämsta jag har sett alltså. Sjukt dåligt. Vad är det som händer? Nej, men så får jag inte... Alltså... Vad är det som händer? De vägrar dö när jag skjuter på dem. Det är inte så himla lätt. Usch, vilket himla konstig bugg. Usch, vad dåligt. Blä, blä, blä. Värdelöst. Nej, det går inte. Det är bara... Nej, liksom. Himla värdelöst. Så trött jag blir. Nu fastnade det sopkvar, gubben. Thank you.
Det var värt ett försök i alla fall. Det gick på toa. Hej, Mr. Nerd. Hej. Where are you? I didn't see you. I'm here. Invisible. No, I'm just leaving. I just had to get the location marker. Never mind. Yeah. Have a good one. You too. Hej killen. Sì, alcuni sì. Io dico più nel lungo andare, dico io, capito? Cioè non dico. Ok.
Tengo Windows e ti aiuto. Stay arranged, Christmas.
debole Sam sta. Hey, can you kill me? Just kill me, please. Thanks.